tre största fördelarna för oss att välja Pagero som leverantör är dels för att vi har mycket effektiva flöde. Vi har en otroligt bra support de gångerna som vi behöver. Och vi får en otroligt bra hjälp. Så fort vi har ett behov så får vi en respons som är jättebra och som hjälper oss i våran process framåt. Man är väldigt lyhörd på vårt behov hela tiden och det tycker vi väldigt mycket om. Vi sparar jättemycket pengar, både på arbetskostnaden men också på administrativa kostnader runt omkring. Idag så har vi ingen konverteringskostnad, vi har ingen papperskostnad, portokostnaden är minimal. Men den stora vinsten som vi har gjort, det är just arbetskostnaden. Vi har ett så otroligt effektivt flöde idag i och med att vi inte behöver göra någon hands-on, varken in eller ut på fakturorna, utan det sköts helt digitalt. Vi tänker alltid på miljön, vi vill ha så lite pappersutskrifter, vi har ett utsläppsmål som är på 0% på våra flygplatser, så vi tänker hela tiden på miljön. Och det här är ju ett sätt att kunna minimera vår påverkan på klimatet. Vi skriver inte ut några fakturor om vi inte vill eller om det inte behövs, utan vi föredrar att skicka en e-faktura eller en pdf-faktura, och samma sak att vi hellre tar emot en e-faktura eller en pdf-faktura framför en utskriven faktura. Integrationen mellan vårt affärssystem IFS och Pagero fungerar jättebra. Vi märker inte av den överhuvudtaget, utan den bara lirar hela tiden. Och det är enkelt att sätta upp och även den bara fungerar. Responsen från kunderna har varit helt obefintlig, vilket vi tycker är ett bra tecken. Vi har inte fått några som helst klagomål, utan det bara flyter på. Och det är så man vill ha det.